Ja, utrikespolitiska studentföreningen i Linköping har alltså haft Lars Wohl här som föreläser. Jag tänkte ställa ett fråga angående finanskrisen. Du tar på Brännpunkt i Svenska Dagbladet häromdagen att finanskrisen handlar om ett grundläggande fel som bygger på marknadsfundamentalism. Vad kan man se från vänsterns synpunkt? Vad är bättre än det systemet har varit? Så den här marknadsfundamentalismen, den har inneburit att politiker har abdikerat från ansvar. Så har man istället talat om marknadens självläkande förmåga. Och en företrädare för det är Alan Greenspan som var chef för Fed, alltså den amerikanska centralbanken. Och även i andra länder och i EU så har man haft samma syn, att marknaden klarar sig nog själv. Det där leder till att när det sker kriser så finns det ingen beredskap för dem. Det finns ingen demokratisk beslutsinstans som kan ta rodret. Det finns inte heller någon idé om vad är det som skapar stabilitet i ett samhälle. Jag menar att marknadsliberalismen i sin mest extrema funktion skapar instabilitet. Och då måste vi väga upp det med politiska beslut. Och i den här artikeln nämner jag några. Jag tycker att vi ska ha en välfärdssektor som människor känner tilltro till. Att vi har ett socialförsäkringssystem som känner sig trygg med. Att vi har en bostadssektor som befrämjar rörlighet och så vidare. Och ingenting av det här har de här politikerna som har accepterat för, utan de har tvärtom sagt att det där ordnar marknaden själv, och det gör den inte. Okej. Många nyliberaler hävdar istället det att om man räddar banker så räddar man riskkapitalister som har tagit risker på en marknad som är riskbaserad. Mm. Hur ställer du dig till att rädda banker? Det är nödvändigt av det skälet att de som drabbas värst är alltid de stora risktagarna i form av kapitalister eller kapitalägare som har gått in med pengar. Utan de värsta förlorarna är alltid småspararna. Och därför så har vi stått bakom det beslut som regeringen tog om att höja garantinivån för inlånade pengar, så att ingen ska känna sig otrygg med att de surt förvärvade medel man kunnat få ihop under ett arbetsliv faktiskt finns kvar om att banken går i konkurs. Men vi måste gå längre, och där tycker jag att de har en poäng, de här, att om vi bara räddar, kommer det som någon sorts städgumma där staten går in så fort en bank går dåligt och går på konkurs, och så räddar vi den med stora insatser. Då vet ju de att de kan spela med våra pengar hur som helst, för går det dåligt så kommer alltid staten hjälpa till och går det bra för de vinster. Och då menar jag att då måste vi ha ett gemensamt ägande. Vi måste ställa krav på att det inte bara är kortsiktigt. Tar vi över en bank så menar jag att då ska vi behålla den. Och också ha kvar den när den går med vinst. Och därför så är jag så upprörd över att den här regeringen vill sälja ut både SBAB och den nationella delen av Nordea. Vi borde göra tvärtom. Vi borde öka ägandet av Nordea och stå upp de två bankerna till en stor aktör istället. Jag får tacka Lars Åhle som på grund av tidsbrist strömmar iväg. Det här klippet är från utpost.org. Tack så mycket. Tack så mycket.